Tjena morsvår, jag hoppas det är bra med er. Själv har jag börjat återhämtat mig efter två varma, fruktansvärt varma mästavar på Karlskoga dagarna här, eller Karlskoga skogsmaskinsmässa. Jag har filmat ihop det här på fredag kväll när utställningen var stängd för allmänheten. Jag har gått runt och filmat skogsmaskiner, lite skogsmaskinsutställning och lite lastbilar. Så det är ett hopplock. Och jag hoppas att det duger. Sen ska jag tacka er tittare som var fram och pratade med mig. Det var jätteroligt att få några ansikten och prata med er i verkligheten. Jättekul. Sen har jag en annan sak. Och det är detta med sponsring. Nej, jag är inte sponsrad utav Biltema för att jag använder deras saker. De vet knappt ta mig fan att de vet vem jag är heller. Nej, jag är inte sponsrad någon. Jag kommer inte vara sponsrad. Det finns ingen anledning. Jag vill vara den som jag är. Varför jag använder Biltemas grejer, det är för att de har ganska bra produkter till ett vettigt pris. Naturligtvis kan jag använda andra produkter som är mycket dyrare, som är samma resultat. Så enkelt är det. Men nej, jag är inte sponsrad. Jag vill bara säga det och förtydliga det. Här har vi då Malvas monter. Det är ett trevligt maskinkoncept de har, får jag faktiskt säga. Det här har vi den maskin med vagnen bakom. Den som tog 9 kubik eller vad det var. Alltså tub. Här har vi en maskin som står Mosko på. Det kommer ner från Åmål, dessa gubbar, eller grabbar. Jättetrevliga om man gör jättebra resultat i skogen. Så är ni borta på den kanten och neröver, så ska ni absolut ta kontakt med Mosko, för de gör suveräna jobb. Ja, men då får ni ha så bra, så ska jag fortsätta och jakta runt. Jag börjar med vårsådden, något försenat, men något är alltid bättre än inget. Men som sagt, tills nästa gång, ha ett jättebra, tummen upp, ciao!
jävla bra.